Den åttonde artikeln i Confessio Augustana har rubriken Vad kyrkan är. Vi ska läsa den. I Ehuru kyrkan i egentlig mening är det heligas och sant troendes samfund är det likväl, all den stund i detta livet många skrymtare och ogudaktiga är med tillåtet att bruka sakramenten även när de förvaltas av ogudaktiga. Kristus har ju sagt på Moses stol har de skriftlärde och fariseerna satt sig. Både sakramenten och ordet är i kraft av Kristi instiftelse och befallning verksamma även om de meddelas genom ogudaktiga. De fördöma donatisterna och andra sådana som påstod att man inte i kyrkan fick anlita ogudaktiga präster och ansåg att ett prästämbete i händerna på ogudaktiga är utan verkan och till ingen nytta. Donatisterna och andra nämns i slutet på den här artikeln. Med andra så vet vi att med bland annat avsåg den engelske tidige reformatorn, kan vi väl kalla honom, Wycliffe och hans anhängare som inte menade att ämbetshandlingar var giltiga om prästen inte var from. Så var det också med anabaptisterna och andra svärmare i samtiden. De ansåg att, att ett dop av en falsk präst inte hade någon giltighet. Men vilka var nu donatisterna i fornkyrkan? Jo, det var så att... De stora, de två stora förföljelserna mot de kristna som ägde rum omkring år 250 och sedan omkring år 300 de gav kyrkan anledning att reflektera över kyrkoförståelsen eller ecklesiologin. Det fanns en präst i Rom vid namn Novatus. Och när sedan... Desius förföljelse pågick omkring år 250 så hände det att folk avföll. De förnekade, de offrade framför kejsaren och de romerska gudarnas bilder. Och den som då var nyvald biskop i Rom, Cornelius, han menade att de här människorna, om de ångrade sig, kunde bli förlåtna och på nytt tas upp i kyrkan. Men den här attityden mötte motstånd och prästen Novatus han blev vald till biskop för dem som ville ha en ren kyrka. Han och hans efterföljare de kom att exkommuniceras vid en synod men den här grenen av kyrkan växte ändå och spred sig till alla centra i det romerska riket efter Novatus död. Den här kyrkan var i sin lära katolsk i allting, men man tolererade inte syndafall och hade någon mördat, begått äktenskapsbrott eller deltagit i avgudadyrkan så kunde detta inte förlåtas. Det här var alltså på 250-talet. Något liknande sker senare, cirka 50 år senare i samband med Diocletianus förföljelse. I Nordafrika så blev inte förföljelsen så stark, men myndigheterna krävde av präster och biskopar att de skulle lämna ut kyrkans böcker. Och det gjorde en del. och Då hände det att en som hade lämnat ut böcker blev vigd till biskop i Karthago år 311. och Det här mötte motstånd och motståndarna vägde istället donatus till biskop, för kyrkan måste vara ren. Den här delen, grenen av kyrkan, kom att etablera sig som den stora kyrkan i Nordafrika. De hade en förmåga att nå ut till lokalbefolkningen, till berberna, medan den katolska delen av kyrkan framförallt nådde den romerska eliten. Och donatisterna de var i majoritet mot slutet av 300-talet när Augustinus återvände dit. Han hade ju växt upp där och han återvände dit. Med anledning av den här striden först, på, på 250-talet så, så skriver en person, en biskop vid namn Kyprianus av Karthago en bok som handlar om kyrkans enhet. Och där så slår han fast ett antal saker. Till att börja med att schism är totalt och o, absolut otänkbar. Man kan inte bryta kyrkans enhet. Eh, och Att befinna sig utan, utanför kyrkan det omöjliggör att man kan bli frälst. Men av detta följer också att om en biskop är avfallen eller schismatisk så kan han inte längre administrera sakramenten eller agera som präst i kyrkan. Han har avhänt sig sina andliga gåvor och sin auktoritet. Men vad händer då om en biskop avfaller under förföljelser och sedan ändå återvänder, ångrar sig och vill få förlåtelse? Då svarar Kyprianus så här, att genom att förneka har biskopen avfallit och ställt sig utanför kyrkan. Han kan inte administrera sakramenten. Men genom ånger och omvändelse kan biskopen ändå på nytt insättas i nåden och fortsätta att administrera sakramenten på ett riktigt sätt. Vad gäller donatisterna nu, och då kommer de eh, kronologiskt efteråt, så kom de att acceptera det här och, och hålla fast vid det här första, att biskopen har avfallit, sakramenten är inte giltiga. Medan katolikerna tog fasta på det andra, eh, att han kunde omvända sig och komma tillbaka. Men både Kyprianus och donatisterna de menar att den rätte ämbetsinnehavaren det var den som hade anden. De binder liksom ihop anden med ämbetet. Den rätte ämbetsinnehavaren är den som har anden. Och om ämbetshandlingarna utförs av en ofärdig biskop så är de inte giltiga. Och Därför kom donatisterna att kräva omdop om någon hade döpts av en avfallen biskop. Hur tänkte då Augustinus? och Han kommer in i den här frågan då i slutet på 300-talet. Jo, han hävdade mot donatisterna att det är dop som har utförts av en avfallen eller av en schismatiker, det är giltigt för dopet är i sig en helig handling det är inte beroende av, av sakramentsförvaltarens egen värdighet. Och Han kan lite drastiskt säga så här, att mellan Kristi dop, utfört av en apostel och Kristi dop, utfört av en drinkare, är det egentligen ingen skillnad. Båda är lika giltiga. Och På samma sätt så tänker Augustinus vid prästvigningen, liksom man i dopet får ett slags märke och tillhör Kristus, så behöver inte heller prästvigningen göras om. Men vad säger Augustinus vidare då? Är det ingen skillnad på om ett dop utförs inom ramen för den katolska kyrkan eller en schismatisk kyrka? Jo, det är en skillnad, för det är bara kyrkans dop som leder till frälsning för man måste hålla fast vid kyrkans enhet för att det ska medföra syndernas förlåtelse. Så Augustinus skiljer mellan själva sakramentet och dess giltighet och sakramentets verkan. Och Augustinus ståndpunkt här, den kom att bli den som var den normerande i den västliga kyrkan. Och Det är denna som Augustana här i artikel 8 ansluter till. Som jag sa förra gången så hänger artikel 7 och 8 ihop. Eh, grammatiskt är 8 en fortsättning på 7. I artikel 7 så hade det fastslagit att kyrkan är inte bara en yttre organisation utan de heliga samfund där nådemedlen brukas. Och Nu preciseras det här ytterligare i början på artikel 8. Det står så här. I egentlig mening så är kyrkan de heligas och sant troendes samfund. Och Det innebär att den egentliga kyrkan den är osynlig därför att det är bara Gud som vet vem som är sant troende. Men Langton säger så här i apologin där han utvecklar de här sakerna ytterligare och är det någon som har bekännelseskrifterna framför sig så är det här på sidan 175 i bekännelseskrifterna. Men kyrkan är inte bara en gemenskap i yttre ting och ordningar så som andra världsliga samfund, utan den är i grunden en trons och den helige andes gemenskap i våra hjärtan. Men så kommer ett män. Men den har likväl yttre kännetecken så att man kan känna igen den nämligen den rena evangeliska läran och förvaltandet av sakramenten i överensstämmelse med Kristi evangelium. Så den egentliga kyrkan är osynlig, men den har, te eh, har tecken de som Melanchthon räknat upp i artikel 7. Eh, och Melanchthon säger vidare det finns över hela jorden spridda människor som samtycker till evangeliet och har samma Kristus, samma heligande, samma sakrament vare sig de har lika eller olika människostadgar. Det vill säga, de kan finnas inom olika yttre kyrkoorganisationer och ha olika gudstjänstordningar. Men så betonar Melankton också en annan sak. När han säger att kyrkan är osynlig så ska det sägas att den inte är någon platonsk fantasi som bara existerar i idévärlden. För kyrkan existerar verkligen, det finns sant troende, det finns rättfärdiga spridda över hela jordens yta. Och den har kännetecken. Här räknar Melanchthon upp två sådana. Luther kan senare, till exempel i sin bok om kyrkan och koncilierna, säga att kyrkan har sju kännetecken, och vid ett annat tillfälle så nämner han ännu fler. De sju som Luther räknar upp i den här skriften om, om kyrkan och koncilierna, det är Guds ord för det första, för det andra är det dopet, för det tredje är det nattvarden, för det fjärde är det nyckelämbetet, för det femte är det ämbetena, för det sjätte bönen och för det sjunde det heliga korset. Där de här finns så vet man att kyrkan existeras. Inom parentes så kan det sägas att Calvin han, eh, anslöt sig till det eh, Melanchthon säger om att kyrkan har två tecken, de som räknas upp här av Melanchthon, Guds ords förkunnelse och sakramenten. Melanchthon accepterar alltså den yttre kyrkoorganisationen och han säger att inom denna så finns det många När han det här lite grann i apologin, så hänvisar han till två liknelser av Jesus. Dels till liknelsen om noten, om fisknätet i slutet på Matteus 13 där det både finns goda och onda fiskar. Han hänvisar också till liknelsen om de visa och de ovisa jungfrurna. Alla är jungfru, men några är visa, andra är ovisa. Det finns både rättfärdiga och ogudaktiga i kyrkan. Här eh, i artikel 8 så, eh, använder Melanchthon begreppet skrymtare, det vill säga skådespelare, de som låtsas vara med men som inte är med. Och Det är uppenbart att det gäller både präster och lekmän. Eh, och det är här som, som Melanchthon preciserar bekännelsen i linje med den augustinska och medeltida västliga för han säger även ogudaktiga kan förvalta sakramenten. Och Då hänvisar Melankton till Matteus 23.2 där Jesus säger att fariseer och skriftlärda sitter på Moses stol. Det är väl passande, för idag är detta just evangelietexten, den här söndagen den 11 efter trefaldighet. Det betyder att även ogudaktiga kan läsa upp Guds ord så att människor kommer till tro och lever efter det. Men när den, de evangeliska motiverar varför det är på det här sättet att även en ogudaktig präst kan förvalta sakramenten så är inte motivationen densamma som de påvliga teologerna hade. Den beror inte på att prästen vid prästvigningen har fått en, en särskild kvalitet ingjuten, den så kallade karakter indelebilis som betyder en oförstörbar karaktär. Det är inte någon vigningskraft som gör att prästen är rituellt och religiöst värdigt. Nej, säger Melanchthon, Ordet, eller sakramenten, och ordet är kraftiga verkar därför att Kristus har instiftat dem, därför att vi har hans löfte. Så att man hänvisar så att säga, till, till prästens användning av Kristi egna ord. Och det här utvecklar också Melanchthon i apologin, sidan 184, för er som har böckerna. Sakramenten förlorar inte sin verkan, säger Melanton och så kommer citat även om de handhas av ogudaktiga präster, till dessa handlar i Kristi ställe och inte å egna vägnar i enlighet med ordet ”den som hör er hör mig”. Det här är ett citat från Lukas 10.16. Men, säger Melanchthon vidare, Ogudaktiga lärare bör man överge, till dessa handlar icke i Kristi ställe utan är av Antikrist. Kristus säger också, ta er tillvara för falska profeter, ett citat från Matteus 7.15. Och Paulus säger, om någon förkunna för er ett annat evangelium så vare han förbannad. Galaterbrevet 1.9. Så det Melanchthon vill säga här, <clears throat> det är att å ena sidan, om vi har ogudaktiga präster eller präster som, som lär falskt, inte i enlighet med kristjord, så är likväl eh, deras sakramentsutövning riktig. En som har blivit döpt av en, eh, en ogudaktig präst behöver inte tveka om att man har ett giltigt dop. Man behöver inte tveka om att det är eh, nattvard eh, när det firas av en god präst. Men det är ena sidan av saken. Därmed har inte Melanchthon sagt att man ska hålla sig till sådana präster. Nej, säger han. Tvärtom. Han säger att man ska fly dem därför att de inte lär i enlighet med Kristi ord. Om de så att säga, firar gudstjänst eller ett dop och gör det på det sättet som Kristus har sagt så ska vi inte ifrågasätta att det verkligen är ett dop för det sker på det sätt Kristus har sagt. Men... Om de sedan eh, predikar, lär eller inte lever i enlighet med det här så ska man inte hålla sig till det, då ska man lämna den prästen. Och här finns det ju en hel del som man kan reflektera över i ljuset av den ämbetsstrid som har ägt rum och jämt äger rum i Sverige och på andra platser i världen. För egen del så tänker jag mig så här att vi ska inte ifrågasätta till exempel om, om en, en präst som lär på ett uppenbart felaktigt sätt om det är ett dop när den prästen genomför det, eller vi ska inte heller ifrågasätta om det är ett giltigt dop om det utförs av en kvinnlig präst. Men det betyder inte att vi ska gå till deras gudstjänster, nej, vi ska söka oss bort ifrån den Så utlägger Melanchthon eh, den sjunde, åttonde artikeln här i apologin. Jag sa i, i inledningen till den sjunde artikeln, att vi nu egentligen lämnar frågan om rättfärdiggörelsen. Den handlade ju artikel 4, 5 och 6 om. Eh, och Det stämmer i så mått då att nu är den eller då var den explicita behandlingen över av rättfärdiggörelseläran. Men faktum är att implicit så återkommer den även i de här artiklarna. För om man ska begrunda och se på Melantons motivering till varför det inte är nödvändigt med att fira gudstjänst på samma sätt. Det är viktigt och det avgörande att man har samma lära om evangeliet, att evangeliet förkunnas rent och klart och sakramenten brukas på rätt sätt. Men gudstjänsten kan firas på lite olika sätt. Så motiverar han det här med hänvisning till rättfärdiggörelsen. Han slår fast att vår rättfärdiggörelse, vår ställning inför Gud, den kan inte bero på hur vi firar gudstjänst i yttre avseende. För det har med mänskliga traditioner att göra. Han säger så här, det kan krävas lika lite som att det fodras tysk kläder direkt för att man ska bli frälst. Man kan också bli frälsk genom att bära franska kläder. Nästa gång så kommer det att handla om en klädedräkt som ingen kan vara utan.